Nästa gäst är Matti Jokela från Toolpool i Malmö. Toolpool är ett verktygsbibliotek som Matti startade inom ramen för sin järnhandel, Malmö järnhandel. Och man kan gratis låna verktyg hos Matti när man bygger om hemma. Välkommen hit, Matti Jokela. Det känns lite som att det här med scenen Totally Crazy också gäller dig. Det låter ju extremt sansat ur mitt perspektiv att jag ska få låna verktyg av dig. Men är du en extremt dålig affärsman? Ja, det är en bra fråga. Liksom, tittar man på till exempel vad branschen gör, jag gör precis tvärtom. Och mina kunderna är oroliga precis som du. Så att, liksom, de säger, kommer kan... min oroa sig för dig? Ja, de säger att det kan inte vara gratis. Du måste ta betalt. Men om vi tittar på vad är Toolpool? Vad gör Toolpool? Ja, men det gör egentligen att det löser mina kunders praktiska vardagsproblem. Gratis. Men och hållbart sätt. Ja, det jag har hört, eller min man tycker, och han tycker om att berätta varje gång han borrar någonting med den borr som vi har, att en snittborr i världen används bara 14 minuter under sin livstid. Jag vet ingenting om källan för detta, det är ungefär internet tror jag är källan för det här. Ja. Men det förstår man ju att om man bara tänker borra i 14 minuter så under borrens livstid kanske man inte behöver äga ett eget exemplar. Men hela er bransch har ju ändå byggt på något sätt på att jag ska, alltså för även om jag köper all plugg av dig i din handel sen så... Så många tavlor har jag inte sett upp och så många hyllor kan det väl inte bli. Hur funkar det? Det funkar. Nämligen det som handlar om egentligen, det handlar om problemlösning. Och den branschen som jag jobbar, de har liksom ofta glömt bort det här. Att det är problemlösning. Om vi säger så här, vad gör Toolpool? Ja, tänk på det här scenario. Tavlan ska upp, betongvägg. Det är ett stort problem. Men om du kommer till oss så får du låna själva maskinen gratis. Du får goda råd och sen köper du rätta tillbehör. Enkelt. Så vi sänker tröskel för att få sakerna fixade. Oh. Det är inget rocket science som man säger. Det är sunt förnuft. Jag blir så glad. Om man har väldigt många tavlor så är det extremt skönt. Man kan göra många tavlor. Ja, det kan man minst. Och sen så säljer ni också en tilläggstjänst kan man säga. Att om jag verkligen till exempel bor ensam som rätt många gör så kan jag inte kan borra själv med den här utrustningen som jag är ovan vid så kan jag köpa en tjänst. Ja, man kan säga att vi jobbar både med hängsler och bältet, livsbälte. Nämligen, vi har ju det här också. Vi anordnar utbildningar gratis hur du fixar hemma om du vill. Vi lånar ut verktyg gratis, om du vill. Sen har vi rätta grejer, om du vill. Men om du ändå inte vill, så kommer vi hem och fixar det. Och igen, vad gör vi? Vi löser praktiska problem. Det är ju inga konstigheter. Jag menar, det funkar. Tror du det, jag menar just nu så fungerar det här ju också som en marknadsföringsstrategi för din helt butik. Klart. Men tror du att det är hållbart i längden? Det är det. Mm. Nämligen det som... Så att delvis är vi med i trenden. Det trodde jag inte när jag öppnade järnhandel för 3 år sedan att man skulle vara hetaste inne just plötsligt. Så här. Men så är det. Så att det fungerar som marknadsföringskanal och det sprider. Det är som ni vet viralt. Man är viral så då sprider det. Och det gör sens. Och det roliga är så att jag har kanske 60% av kvinnliga kunder. Så att de vågar göra det här. De vågar fråga. Det är igen, konceptet ska göras liksom anpassat för tid. Vi har ju ensamhushåll. I Malmö 73% av alla hushåll är en eller tvåmannahushåll. 73%. Över 50% av alla storstäder i Sverige är singelhushåll. Och varför ska man då alla skaffa borrhammare? Det fattar jag inte. Det, därför det gör sens. Det gör it ju det. Sense. Onekligen. Men du har, jag vet också att du har en... jag noterade att du inte har öppet på söndagar. Och det är nej. På grund av orsaker. Vad är det för orsaker? Då ska man ha sitt liv. Man ska ha rolig. Vi ska inte behöva konsumera 20 dagar i veckan. Det är medvetet val från våran sida. Så att vi är öppet 6 dagar i veckan. 7:e dagen. Nu är vi... Ja. Nu blev det lite religiöst av en händelse. Precis. Var och en tolkar det som man vill. Ja, på 7:e dagen kan man. På 7:e dagen behöver man liksom inte borra i betong. Eller det kan man borra, men då har man skaffat grejerna innan. Precis. Man behöver inte handla alla dagar i veckan. I ett vidare perspektiv, samma fråga som till Andreas.
Tycker du att ni är en del av en rörelse och vad tror du det kommer att ha för inflytande? Helt klart är det det. Och det som jag tror är, jag själv tror att jag är med också, om man säger i den rörelse, att jag vill dra ner skalan. Nämligen om vi tittar på till exempel den branschen som jag jobbar, det ska vara supervaruhus. Men vad det innebär just också, att hur trevlig är det att gå i ett stort varuhus, inte hitta grejer, knappt hitta personalen, ja. Så att fråga. Någon kanske känner igen frustrationen där. Så här, vad vi gör, och jag tror att det blir trenden också. Vi drar ner skalan. Mindre enheter som per definition faktiskt bemannas med större personaltäthet. Det vill säga, då ger vi service. Samtidigt som placering. Det här är city-koncept som vi håller på att utveckla. Det vill säga, vi ska vara där kunderna är. Varför ska man åka ut? Du kan cykla, du kan gå. Ja, eller vi kan cykla till dig. Och bor du i centrum så har du antagligen inte ens bil igen i storstäderna idag. Så nej, precis. Dessutom det, precis. Och sen, om man tänker så här. Det är två saker som jag tycker mest om toolpool. Mm. Och det ena är det, att det är lysande exempel. Att vara hållbar och miljövänligt behöver inte kosta extra. Kanske tjänar du till och med en kosing. Eller kanske tjänar du mer tid. Eftersom det är nära. Och det andra är den rosa färgen. Berätta om den rosa färgen. Alltså alla verktyg är rosa. Så killarna, ni får stå ut att de är rosa. Två killarna vågade inte komma med rosa verktyg. Utan de satte det i plastpåsen och lämnade det så här. Men de är rosa. Och jag vet att det är Pride-vecka i Stockholm. Men den har inga sådana laddningar. Rosa färgen har i detta sammanhang bara en tanke. Tänk om. Tänk om. Tusen tack. Eller Matti Jokela. Varför inte? Ja, varför inte? Okej, tack.